Brian Jones, där! 3 juli, 1969. Ryggna full i en lyxig swimmingpool. Janis Joplin, där! 4 oktober, 1970. Heroinöverdos. Jimi Hendrix, 18 september, 1970. Med en jävla massa vin och sömntabletter. Jim Morrison, där! 1971, som ett förbannat vrak i Paris. Steve Vicious, där! 2 februari, 1979. Heroinöverdos. Elvis Presley, där! 16 augusti, 1977. Som ett pillerätande fläskberg. Danny Bexa, död! Död! Vilka förbannat jävla död som alla jävla fastmyter! Vad har du gjort? Jag har kastat ut alltihop. Allt gammalt skit. Kasta bort våra minnen. Pappa, vart ska du gå för att bli?